Yo, what up och välkommen till en ny video. Och idag har vi ett samarbete med Studio. Så jag tänkte att vi gör en review på det här headsetet helt enkelt. Men innan vi kommer för långt in i videon, så att ni hinner skippa någonting. Om ni använder den här koden KONJ15 så får ni 15% rabatt på hela deras sortiment. Plus att ni får en sån här presentförpackning med, ifall att, jag vet inte, ni kanske vill överraska någon i jul. Men om ni vill ha den här innan jul så måste ni beställa innan 17 december. Det här är Studio 1 och på deras hemsida så kan du trycka in på massa grejer som till slut genererar de hörlurarna som passar dig bäst. Och för mig i det här fallet så var det dessa som helt enkelt passade mig bäst. Så jag tänker vi öppnar de här. Oj, oj, du ska dramma ut. Jag har redan fuskat lite som ni vet. Jag har redan laddat dem lite. För jag har inte testat dem än. Så det här blir en live review helt enkelt. Det är svart på svart. Och rummet är svart. Så det kanske inte är jättebra. Så här ser de ut. Inte den blekaste aning om. Jag har inte påkopplat om ingenting. Här har vi en liten låda för tillbehör. Och du får med en liten laddarkabel. Självklart. Det hade varit väldigt jobbigt om inte den följde med. Men det jag gillar mest som jag ser nu. Det är att du får väldigt, väldigt många såna här gummigrejer till öronen. För att jag personligen kan inte ha vanliga. Jag måste ha såna här med gummi. För jag har konstiga öron tydligen. Så tydligen så behövde jag medium och large. Men jag vill se vem som har dem. De är ju gigantiska. För just nu älskar jag verkligen hur de sitter. Jag kan liksom röra mig hur mycket som helst. Och mina gamla hade bara flygit av all världens väg. Och jag har ändå duschat precis, så det är liksom, jag är ganska blöt i öronen. Men nu ska vi se här, hur var det man startade dem? Okej, headsetet är igång. Så det här är första gången jag får höra ljudet i dem. Mood by Kosen. Den vill jag höra först. Ska se om den fungerar. Fuck yeah! Ja, förlåt. Yeah. Wow, vilket jäkla ljud. Det är skitbra ljud. Kan man starta på så här med? Ja, det kunde man. Det var hög. Så bara, nu kommer basen. Nej, wow. Riktigt, riktigt bra ljud. Aj, alltså, de sitter ju klockrent i öronen för mig. Bra ljud. Plus att de ser ju asnygga ut. Det kunde inte bli bättre. Inte var sån, men de här var mycket bättre än vad jag trodde de skulle vara. Faktiskt. Plus att de ser riktigt snygga ut. Och de satt jättebra i mina öron i alla fall. Sen, jag kan ju inte prata för andra. Det kan jag inte göra. Men i mitt fall så var de här perfekta i alla fall. Så ifall ni är sugna på att skaffa dem, så glöm inte bort att använda koden KONJ15. Så får ni 15% rabatt på hela köpet. Jag kan säga så här, de här funkar skitbra för mig. För jag tränar och jag jobbar med headset. Jag vet om att de flesta har poddar. Sådana här iPhone-poddar. Och redan har den här lilla caset. Men jag har inte haft ett case innan. Så det här kommer hjälpa mig. Som sagt, bra med case. Så jag gör allting med hörlurar. Jobbar, tränar, ut och går. Så det här kommer funka skitbra för mig. Och för ni som kollar, det kanske hjälper er lika mycket med träning, gym, skola eller vad som helst. Eller om ni letar efter en present till nära och kära. Perfekt! Ni har ju otroligt mycket att välja på, så ni behöver inte gissa deras ögonstorlek i alla fall. Herregud, nej men de här, wow! Så är ni sugna på att bara kolla på ett eller kanske skaffa ett, så finns det i beskrivningen i alla fall. Så det var i alla fall denna videon. Tack för att ni kollade. Jag hoppas att ni fick någonting utav den här videon. Jag är sjukt nöjd i alla fall. Men det var allting för denna videon. Glöm inte bort att ni är bäst och ni förtjänar det bästa. Så peace out!